Du är singel. Ja. Har jag rätt? Ja. Då. Ja. Hur trivs du i det? Jättebra faktiskt. Ja. Jag gjorde slut med min kille, eller min förra kille, i november. Och sen så har jag, innan dess var jag ihop med en annan, och innan dess var jag ihop med en annan. Så att jag liksom... Ja, du har en varit, sån. Nej, men jag har verkligen varit i ett förhållande. Ja, men alla bara skrattar, vad fan skrattar ni åt? Som så går från förhållande till förhållande. Ja, nej, men jag har liksom inte varit singel på skit länge, så jag tycker det är ashärligt. Jag var så här, nice. Så här, bjud mig på hummer. Guys, jag vill inte ha er ändå. Men hur ska man göra? Hur ska jag göra för att du ska bli kär mig? Mm. Eller alltså någon kille? Eller, ja, jag vill, eller tjej? Mm, ja. Jag vet inte. Vara trevlig. Ja, är det enda kravet du har? Alltså jag har ju inte så många krav om jag ska vara. Men nej, men jag har ingen jävla punktlista som jag kanske. Nej. Men alltså, för det är kanske bra. Om man träffar någon och så är den personen trevlig och man tycker, alltså man klickar, för man märker ganska lätt om man klickar med någon eller om man tvingas leta efter samtalsämnen. Mm. Utan man vill att det ska flyta på lite. Ja. På ett sätt. Så att det är liksom det är första steget. Ja. Alltså det ska klicka på något sätt. Ja. Sen så är det ju kul om man skrattar åt lite samma saker. Mm. För jag tycker det blir jättestelt om man själv sitter och typ säger någonting bara, nu var det lite kul, och så typ fnissar man lite åt sig själv och den personen det är jobbigt, fattar ingenting. Det är väldigt jobbigt.